Här har vi! Soja! Heja, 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 heja! Soja! Skynda dig grabbar, kor, det går åt helvete! Du leder Jonas, du leder! Kom igen! Heja, heja, heja! Öka! Öka! Fortare! Ja, men titta här! Heja, heja, heja! Kom igen, du snart klar! Öka då! Öka! Sätt tillbaka! Öka! Så där ja! Wow! Sista. Vad har du att säga om det här? Ja, vinsten, jag får gratulera till vinsten. Tack. En välförtjänt seger. Grabbarna jobbar hårt hela säsongen för det, va. Det är liksom den här dagen allting avgörs. Jag menar, kolla grabbarna här, vet du. Det är liksom, det är inga vanliga. Du vet, de har ju sätesmuskler som en buffert. Ja. Och de är från Karlskoga. Där det inte är så noga. Vi brukar kalla dem för... Eller i Bofors där kärringarna slås. Nej. De kom starkt på slutet. Våra utländska kollegor. Åh, förlåt. Spotsa bara, det gör jag. Det är ju säkra på att den är uppe.